Vad snäll jag är idag alltså. Oh shit, nej, nu kommer mitt aimlock på. Jag är alltid snäll. Vad är det här? Varför är det typ ett kross i mitten? Va? Jag har ett sikte, va? Tror du det? Beops. Någon som vet vad detta är? Ja, det är ett rosa vitt sikte. Jag pushar UG bakom dem. Ja, så nu är det borta. Det var typ 10 som gjorde något. Nej. Ja, en UG minus 71. Två UG. Akta av. Pushar. Hex. Någon borde gå.